Hej, det är Harald. Vad gör du? Jaha. Vad ska vi hitta på idag då? Nej, jag vet inte heller. Men vi kan väl plocka blommor? Okej. No. Ja, men du. Jag hittade ett armband här. Det är Erikas. Man kan ta hål i näsan med det. Man andas mycket bättre med den. Jaha, hon har inte ätit klart än. Kenny inte kommit än. Och jag är hungrig än. Fast inte så mycket, men lite grann. Jag får duscha mitt hår idag om jag vill. Ja, det ska jag nog göra när jag kommer hem ikväll. Sen så ska jag inte göra någonting mer idag. Hej då! Man kan nästan tro att jag har personlighetsstörningar ibland.